Thank you.
Ross. Ja, tjena, tjena. Ja, som jag brukar stå. Jag tänkte mest att jag ville ringa ifall det blir efter klockan 13 och går hem. Nej, men det var bara det därför jag ville skulle ringa bara för att få in en ny väg in i så fall. Ja, precis. Amen. Perfekt, jättebra. Tack, samma. Hej.